Hej och välkomna till en ny video på GBG TV. Vi har varit väldigt frånvarande nu. Filma dit, på den där vi ska kasta i. På den där? Nej, den. På trät? Okej, du menar den. Den där som gula som saken som där. Nej men idag ska vi köra frisbeegolf. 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 Och det här är min första gång. Och ja, vi kör väl igång helt enkelt. Vi kan inte prata i 75 minuter. Nej. Det är bara jag ska försöka träffa den där. Mm. Okej? Okay? Mm. Första försök. Ja, antar kast ner den i diket. Vi kan gå och kolla hur det ser ut. Ja, men det här är faktiskt första dagen Anton körde, så... Och det här är andra gången för mig. Jag körde igår. Okej, försök nummer två. Två gånger körde. Nej. Ja, den gav, det gick ju bra. Ja, men nu då har jag känt hur man ska göra liksom. Känt, vi har kört lite innan. Men kolla nu. Jag har känt för länge sedan. Om jag är god. Träffa trät. Vänta, det har försökt nummer tre. Jo! När jag körde den här klarade jag den på mitt fjärde försök. Fjärde det där var ditt fjärde. Om du faktiskt rätt lite mer än jag. Jo, men det var första gången jag körde den här banan klarade på fyra försök igår alltså. Inte idag. Okej, femte försöket. Ja. Okej, men nu kan jag också träffa i den härifrån. Ja, det kan du. Pausa. Så. Nu kör vi femte försöket då. Japp. Eller nej, det är sjätte va? Till med. Ja, sjätte. Sjätte. Jag vet inte. Men du träffar in. Okej. Okay. Okej. Okay. Nu då. Vad fan. Jag har tappat kontrollen nu. Du ser att korgen är här va? Eller? Mm. Ser den här? Mm. Ja, bra. Lite högre upp så går det. Lite högre upp så går det. Nu står du väldigt nära. Det hade varit typ varit omöjligt om du missar här. Det går inte. Anton vann inte. Vadå? Jag försöker mitt bästa. Okej. Det är bara att träffa där du vet. För då åker den ändå ner. Jaha. Mm. Det borde gå. Ja. Filma med mig då. Alltså va? Där. 12:e försöket. Ja, nu står du typ i den. Nu står du här. Ja. Där måste det stå. Det här siktar. Men, alltså jag siktade. Så att den skulle träffa. Alltså, den här på händer. Ja, men nu då? Mm, det här. Nu är du bort på det där jäkla fjanterinkasten. Kolla, det är jättelätt. Mm, det är bra. Ja, det går inte bra för dig, Anton. Anton, gick jag bara ett bluppkast. Bluppkast. Nej, inte på mig! Försök nummer 100. Fan, vad många insikter är det på mig då? Alltså, 100 försök. Oja, men... Nu gör jag det. Mm, jag är tröttnad på att vänta här. Ja,
snälla sätt den. Jag tror jag sätter mig här lite stort. Kök nummer 200. Ja. Snälla Klaren. Jag har bara tagit typ en timme nu. Och Anton har bara kastat. Vi har varit här i 4 timmar. Min mamma skulle vara på sin ridning i typ... Hon skulle vara borta i typ också 6 timmar. 500 in. Så jag måste nog åka hem snart. Måste jag tyvärr antagligen avbryta det här. Tills mamma ringer då. Så 4 timmar har gått. Jag är också lite trött, som jag sagt något fel. Så för att jag är jättetrött. Ja, det är väl bara att chilla. Försök 503 tror jag. Alltså, det är, jag tycker synd om oss. Okej. Anton. Får jag visa hur man gör? Jag var här i snart... försök nummer 1000. Jag har varit här i 8 timmar. Min mamma skulle vara på ridning i typ 4 timmar eller något så. Så det har gått 4 timmar mer. Men hon ringde mig och då sa att hon kunde åka till någon kompis. Eller att jag sa att vi skulle komma snart också. Om hon ville bara vänta eller åka till någon kompis. Och det borde vara enkelt. Ja. Snart blir det ju mörkt också. Anton, svimmar du? Fy fan. Nej, titta på honom. Han är förstörd. Nej. Stackarn. Får jag försöka, Anton? Okej. Okay. Jag ger upp. Okej, ska inte du visa hur man gör med den? Det tyckte jag att det var så svårt, men jag kan väl bara slänga iväg den så här över huvudet så kommer det gå. Ärligt då, jag sätter den över, okej? Kolla vad lätt det var, Anton! Det var bara att kasta en gång därifrån och hit. Hur fan lyckades du? Du gjorde en jävla övermänsklig skruv. Typ. Det är bara, hur lyckas du på ett försök? Och sen den där skruven. Alltså Anton, jag körde det här igår också. Så det är helt sjukt. Men jag är ju väldigt bra också. Du är bara väldigt dålig, Anton. Det var jätteenkelt. Du vet vad jag brukar göra. Ja, alltså Anton, nej, du kan inte hålla på så här varenda gång jag sätter den på. David, du vet, det är inte rättvist. Det är bara fel. Nej. Vi har spelat typ lika mycket. Men ändå äger du ut mig som att du var professionell i 100 år. Det här sista som jag brukar göra är typ tennisracket. Ja, det kanske man ska se, men... Ja. Prova om det är så lätt. Kanske man byter frisbee. Oh my god. Shit. Vad i helvete är jag klar på? Första försöket jag med den här. Alltså jävlar, det kändes som jag typ världens bästa frisbee-spelare. Jag klarade på första försöket, det var helt sjukt. Nej, det är något speciellt med den här. Och då var det ju rätt dumt att jag
slog han medvetslös, om det var det här som var anledningen till därför han klarade. Men det går nog bra ändå. Vad vill du? Ja. Vad ska jag, vad vill du? Du, det där tog typ 1000 försök för mig. Mm. Och jag klarar ett försök med den här. Ja, mm. Du med. Men prova om det är så att du också typ... Säger att det tar att ett den här är otur? Mm, om du tar ett försök för dig. Ett försök för dig med den här med. Hur fan träffar du ända dit igen? På ett försök. Du tog 1000 försök med mig. Jag tänkte att du tog ett försök med mig på båda, för båda på den. Mm. Och att det var någon typ förbannelse på den. Så att det typ tog 1000 försök. Att det var något jättekonstigt. Eller att den var förbannelse här. Att den var jättedålig. Men det bevisade dess att det inte var så. Då hade bara och då råter det en rättvisan som inte står rätt till. Så nej, den gick inte bra. Eller jo, den gick bra, men jag tror den är... Det är bättre. Det går snabbt. Inte igen. Inte igen! Jag dodgar. Jag dodgar. Ja! Åh, äntligen. Bara den här. Ja, men då var det ju dumt att jag fick upp han för att han skulle för det där. Då var det lika gärna bra att han var, att han låg där. Oh ja, men man gör fel. Ja, då var det som det var. Men gött att jag fick det han förtjänar.